11.37 alis o Julia försöker att faktorisera polynomen px är lika med 8x upphöjt till 3 minus 2x. Och h av x är lika med 12x upphöjt till 2 plus 72x är därmed 108. Alice påstår att båda polynomen kan faktoriseras och Julia påstår att endast ett av polynomen kan faktoriseras. Vem har rätt? Motivera ditt svar. Ska vi se. Vi ska titta först på p av x. P av x. Ha. Vanligt. Jag fortsätter med den. Det blir 8x upp till 3 subtraherar med 2x. Här kan vi se att det här är 2x. Det blir med 1. Och det här är 4x upphöjt till 2. Multiplicerar med 2x. Så har vi 2x redan. Utanför. Så har vi 4x upphöjt till 2 minus 1. Oj, det är svara negativ 1 där. Och sen det är skillnad, differensen av två kvadrater. Så det måste vara konjugat regel som vi ska tänka. Så har vi 2x. 2x plus 1. 2x minus 1. Och det gick att faktorisera. Nu ska vi titta på h av x nu då. Och h av x är så här. 12x upphöjt till 2. Är där med 72x. Är där med 108. Vi har 12 där. 72 kan vi. Kan jag prova. 72 dividerat med 12. Det gick. Och sen 108 dividerat med 12. Om det går bra också. Och det gick också. Okej. Okay. Så har vi 12 där. 12. Den här har vi 12. Multiplicerar med x upphöjt till 2. Den här är 12 multiplicerar med 15. Vad fick jag? 6x. Det är också 72. Och sen 108 fick jag 12 multiplicerar med 9. Så har jag 12 som är gemensam faktor. 1, 2, 3 där. Så har jag x upphöjt till 2. Är där med 6x. Är där med 9. Som ni ser här nu har jag kvadrater. 9 är en kvadrat. X upphöjt till 2 är en kvadrat, så jag ska bara leta efter här. Om den här är 3 och 3, så har jag 2 multiplicerar med det första är x. Och den sista är 3. Är det 6x? Ja. Det betyder att du kan använda kvadreringsregler, omvänd kvadreringsregler då. X adderar med 3 i parentes i kvadrat. Så vem har rätt nu då? Det är Alice påstår att båda polynomen. Ja, Alice som hade rätt.